siffror först. Hussein sätter upp Moberg Karlsson. Söder löper in. Alla som finns där. Och Söder! Och det är 1-0 för IFK Göteborg! Söder sticker in till Vibe. Till Hussein! Gör mål med högen igen. Den här gången är det Tobias Hussein som hittar in till Söder som gör mål med vänstern. Han betalar tillbaka med en gång Hussein. Hussein petar fram den till Söder. Och Sam Larsson med en liten klack. Och så Söder som breddar till höger. Där finns Sobra Lense. Och Söder igen. Och det är ett väldigt... Det här sätter Kalcic. Bra positionsspel från Kalcic. Som både kan vara inne och täcka och hinna ut på krossen. Söder skarvar den där bollen till Adam Johansson. Det ska vara frispark för... Bra räddning. Som det var. Sobra Lense. In mål mot Söder som släpper mot Hussein. Hussein till Söder. Bollen över i banken. Thorvaldsson. Med Bella Lens. Söder till Hussein. Här kommer ett läge för Hussein. Kan han göra nu en mot en? Hussein prova med skott. Och det hör. Och så vänder åt andra hållet igen. Och då är det Söder och Hussein. Och det gör Söder riktigt bra. Han har med sig Bergström. Sobra Lense. Och Sam Larsson. Dämpar ner bollen. Lämnar över till Haglund. Haglund tar skott. Hagelkrans får tillbaka den här av Gädlen. Sobra Lense återtar den för Göteborg. Och passningen smeker han fram mot Söder. Vad är Hussein? Jo, centralt. Där kommer Hussein och lite passning. Och här kommer Hussein i friläge. Och då är det... Nytt inlägg. Bjärsmyr på nytt. I mål! Mattias Bjärsmyr gör 3-3 i sin återkomst. Ja, underbar comeback. Vi såg Selin tidigare göra sitt mål. Vänder på Saman. Valgardsson ger sig iväg. Utsida. Söder. Klacken är fin till Hussein. Ett snabbt spel.